rekord. På punkt 1 eller punkt 6 eller punkt 8. Där sitter det en större sån här enhet som jag då kör in. Och den modulen matar också ström till den sektionen så att den känner av när det loket är inne. Det är jävligt fint att hålla här. Att det fungerar bra. Så långt har jag inte kommit. Nej, det går ju fan inte. Det är otänkbart. Man får fundera ut sådana grejer. Jag funderar på men, den som är. I och med att du bygger på det lite högt. Men du bygger ändå.
Ha ha ha.